Alexander Arntzen, du är fotografen bakom den här fantastiska bilden vi ser i bakgrunden. Ja. Hur känns det att se det här? Ja, det här är väl maffigt om någonting. Ja. Det är så här det ska vara på en arena. Ja. Berätta om bilden. Det här är tagen under förra säsongen vid ett tifo. Jag fick förfrågan utav tifogruppen om jag ville dela med mig bilden och ja, självklart. Vad är känslan när du ser det här färdiga resultatet? Jag är faktiskt stolt. Det är inte varje dag som man får en bild uppslängd på en arena. Så att jag är nöjd. Mm.